Hallå på er och varmt välkomna tillbaka till en Get Ready With Me faktiskt. Det var det två månader sedan sist? Jag vet inte, det var ett tag sedan i alla fall, men jag känner att jag har så mycket. Den där kylen ska felanmälas innan. Alltså kan ni förstå, min kyl har pipit där sen jag flyttade in och jag har inte orkat göra en felanmälan. Alltså det är ju helt sjukt. Jag måste göra det innan jag flyttar så den här stackars tjejen som ska bo här efter mig inte behöver stå ut med samma ljud som jag har gjort. Välkomna till Get Ready With Me. Det var länge sedan jag gjorde en, men jag känner bara att jag behöver prata ut med er. Och jag har gjort mycket mukbangs på senaste. Jag vet att ni älskar mukbangs, men let's switch it up a bit och köra på en Get Ready With Me helt enkelt. Jag har bett er att ställa frågor som vanligt på Instagram. Följ mig där om ni inte vill missa såna här tillfällen när ni kan ställa frågor. Och sen såklart följa med mig på annat i livet också. Men jag har så mycket att uppdatera er om. Det är så mycket som har hänt och som kommer hända framöver. Och jag känner nu att jag äntligen kan prata om allting. För att varför jag har liksom tisslat och tasslat kring allting har ju varit på grund av att jag och Edvin har velat berätta allting i podden. Och jag hoppas att ni har lyssnat på det. Och har ni inte lyssnat på podden och vill höra både min och Edvins historia och få höra liksom ännu mer om saker och ting, så lyssna på podden, den finns där poddar finns. Och följ oss på våra sociala medier. Men jag ska börja sminka mig. Dock har inte jag gjort någon skin prep än. Jag har bara sköljt av mitt ansikte. För jag tänkte att jag kunde visa er vad jag använder för skincare nu när jag går på ISO och är liksom torr. Vad jag gör för att försöka vara lite mindre torr i alla fall. Så jag sköljer bara ansiktet med vatten på morgonen och nu är jag väldigt stram i ansiktet. Så då går jag in med, det här är främst när jag ska sminka mig som jag använder liksom skin prep för att inte vara så torr. Då använder jag vegan kombucha ifrån Dr. Circle. Det här, jag länkar till alla produkter, mitt skin prep men också hela min sminkrutin i, längst ner i min beskrivning. Det här är en mjölkig toner, eller en essence rättare sagt, en lite tjockare toner som är så fruktansvärt bra. Alltså jag, när jag började på min aknemedicin så kunde jag inte använda någon hudvård alls för att allting typ sved, gjorde ont på ansiktet, jag kunde liksom bara smörja in mig. Men efter någon vecka eller sådär så gick det över och nu så har jag liksom sakta men säkert börjat använda jättemild hudvård för att det räcker inte för mig att bara använda, alltså skölja med vatten och sen ta en fuktkräm, för att oavsett fetheten på fuktkrämen så känner jag mig torr och stram och det här gör att jag känner mig mindre torr och stram. Så för er som går på ISO eller bara vill ha något som ger fukt och som är otroligt mjukgörande och trevligt på ansiktet, den här från Dr. Circle, den är otroligt bra. Sen kör jag på Common Clouds Cloud Milk som är, så här ser den produkten ut. Det är som sagt ett serum som har jättelugnande och härliga ingredienser i sig som är väldigt milda. De här produkterna har verkligen funkat för att lugna och mjukgöra i samband med min medicin helt enkelt. Och jag tycker att det är så skönt att kunna använda lite hudvård för att hjälpa till i processen. Och det här serumet, det hjälper även mot akne-R. Så jag känner verkligen att den här och min Cicaplast som jag använder varje kväll har verkligen lugnat huden och minskat R:en under tiden. För att jag har mycket mindre R nu än vad jag hade när jag började på ISO. Utöver att jag nu inte har en enda finne i ansiktet, det är ju bara R, så hjälper det här till. Och det är så skönt. Och sist så använder jag en jätteenkel ansiktskräm ifrån La Roche-Posay. Så här ser den ut. Den finns i vanlig kräm och sen finns den i Rich. Och den här Rich är superbra om ni som mig är väldigt torra. Den funkar med all hudvård, den funkar med solskydd. Den är jättelätt, den är inte parfymerad. Den är superhärlig verkligen. Och lite fetare så att den låser in all fukt som jag applicerat innan. Nu ska jag vänta på att det här sjunker in lite i mitt ansikte. Och sen ska jag applicera mitt favorit solskydd ifrån det här koreanska märket. Beauty of Joseon tror jag man säger. Så här ser det ut. Det här är det bästa solskyddet på marknaden tycker jag. Speciellt för akne med egen hud. Men jag måste låta den här sjunka in lite. Och när jag har lagt solskyddet så behöver jag låta solskyddet sjunka in lite grann. Så att jag återkommer när det är dags att börja sminka sig. Oj, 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 vad gott. Solskyddet på, nu är det dags att börja fixa oss. Och som sagt, jag bad er ställa frågor på min Instagram och det har ni gjort. Så jag tänker att vi ska svara på lite frågor tillsammans och
sminka, jag ska sminka mig och svara på era frågor. Och jag känner typ att jag egentligen hade velat, alltså jag tror typ att jag kanske vill prata lite fritt till en början i alla fall. För att det känns som att det behövs mer än att svara på era frågor, för att jag tror att jag kommer bocka av många av era frågor. Så här. Ni som följer mig på YouTube, ni har följt mig här since forever, de flesta av er. Jag har många nya också, men de flesta av er har följt mig här länge. Kolla på den här primer by the way från Milk. Det är deras foam primer. Den är så speciell, men jag gillar den faktiskt. Hur som helst, många av er har följt mig väldigt länge och känner ju typ mig in och utan till. Så det har varit väldigt jobbigt för mig, eller väldigt jobbigt, jag ska liksom inte victim blama mig själv, för att alltså så här, det är verkligen ett litet problem, men det har varit jobbigt att undanhålla mig och Edvin för er, för det känns som att jag liksom typ har ljugit för er på något vis. Jag vet inte hur jag ska förklara, men så här, i vintras gjorde jag slut med mitt ex på grund av diverse olika anledningar. No hard feelings mellan oss nu, inte från mitt håll i alla fall, men det hände i alla fall, och jag mådde väldigt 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 dåligt under den perioden. Jag pratade ju mycket med er om det. Jag gick till en psykolog på ätstörningsenheten här i Stockholm för att jag också hade fått en ätstörning som liksom, eller så här, jag gick ner väldigt mycket i vikt och mådde väldigt dåligt under hela den här perioden, och det var liksom en känslig period i mitt liv, eller vad man ska säga. I mars så flyttade jag hit till den här lägenheten, och bara några dagar senare så matchar jag och Edvin på Hinge. Den här storyn finns på, som sagt, i podden, men jag tänker att jag drar den lite kort här också, för jag tror att de flesta av er har hunnit lyssna, och vill ni inte lyssna på podden så är det helt fine. Vi matchade på Hinge och Edvin skrev till mig, och dagen efter så sågs vi, och den dagen i slutet på mars, sen dess har vi typ suttit ihop, och det tog ett tag innan vi liksom verkligen så här började dejta. Alltså från första dagen vi såg så har vi liksom dejtat varandra, men han åkte ju 3 veckor senare iväg till Asien, och jag bestämde ju mig för att följa med. Gud, nu sitter jag bara och snackar med er och inte sminkar mig, herregud. Jag bestämde ju mig för att följa med Edvin för att jag kände att jag vill, och han också för den delen, vill fortsätta utforska det här mellan oss. Och då var vi ju liksom inte, vi var ju liksom ingen grej då, eller vad man ska säga. Det var ju mest att vi liksom lärde känna varandra under den tiden. Och vi tog det väldigt långsamt, dels för att jag precis hade kommit ur en relation på liksom 5,5 år, och för att Edvin aldrig någonsin har haft ett förhållande innan mig. Så från oss båda så var det ganska naturligt att vi tar det långsamt, vi stressar inte med någonting, vi är liksom inte ett par, alltså så här så. Men i Asien, då fick ju ni följa med, för att jag vloggade ju allting, och det var då som jag introducerade Edvin för första gången på mina sociala medier. Det var i Asien som våra liksom känslor utvecklades, i alla fall från mitt håll, men också från Edvin. Som sagt, ni får lyssna på hans story i podden. Våra känslor för varandra utvecklades, och det var väl där och då som vi liksom, okej, vi gör det här helhjärtat nu, vi är exklusiva, vi dejtar inga andra, och ja, det blev på något sätt vi där, fast inte liksom, vi var inte ett par liksom, utan mer vi dejtar, men vi håller det väldigt low key, speciellt på sociala medier. Jag kunde inte riktigt undanhålla Edvin för er, för att så här, vi umgicks hela tiden, så vi behövde på något sätt, alltså jag vet inte, jag ville väl på något sätt introducera honom som bara min kompis i början, för att ett, vi visste inte om det skulle bli något eller om det skulle funka mellan oss. Vi tog liksom allting dag för dag i början, men dessutom så kände väl jag någonstans att så här, jag vet inte hur jag ska förklara, jag tycker att det är väldigt svårt, men vi hade så jäkla roligt tillsammans, och jag tror att jag främst verkligen ville dela det på mina sociala medier, för att Edvin var någon som kom in i mitt liv och gav mig så mycket glädje, och jag läkte på något sätt när jag träffade Edvin. Det här halvåret som har gått sedan jag och Edvin träffades, jag har aldrig haft så här roligt i hela mitt liv. Vi har så fruktansvärt roligt ihop, och jag ville liksom dela det tillsammans med er. Och jag har ju alltid varit liksom väldigt öppen och sånt där med er, så att jag kände bara att det var ganska naturligt att liksom introducera en ny person, eller vad man ska säga. Och för att korta ner den här historien lite till, så gjorde vi i början det till att vi bara var vänner. Vi sa öppet att vi bara är vänner. För att ett, att gå ut och säga att man dejtar är ett läskigt steg att ta, för att folk har så mycket åsikter, och vi ville väl inte att folk skulle blanda sig i det, helt enkelt. Det var lättare för oss att särskilja på vårt privatliv och hur vi var på sociala medier, för att vi älskade att göra content tillsammans, men vi ville skilja på våra riktiga känslor för varandra och content liksom. Så att utåt sett så var vi bara vänner, vi gjorde content tillsammans, vi umgicks, hade roligt, och
när det blev så pass seriöst att säga, okej, vi kommer att bli tillsammans, vi kommer dela livet ihop, vi vill göra så, alltså förstår ni, det var då vi bestämde oss för att okej, vi berättar i podden att vi dejtar och så får folk följa med på den resan. Och när vi berättade för er att vi dejtade så kom det som en chock för vissa, men det var också väldigt självklart för andra. Jag tror att de som har följt mig väldigt länge, de, eller ni, såg nog på mig att jag tyckte om Edvin väldigt mycket. Och de flesta av er hade ju förstått att så här, okej, man hänger inte så här mycket med en killkompis bara. Men för mig har det också varit väldigt läskigt att dela hela den här relationen med er, för att jag redan har haft ett offentligt förhållande på så lång tid. Och jag tror att jag har varit väldigt rädd för folks åsikter, för att jag träffade Edvin så snabbt och det var liksom inte planerat, det var inte meningen, det var liksom inte min plan på något vis att jag skulle gå och liksom bli kär i en kille jättefort efteråt, eller jättefort, det tog ju sin tid det också, men jag vet inte, jag var rädd att folk skulle döma mig på det och jag fattar inte egentligen varför, för att jag lever mitt liv och ni lever ert liv, så jag fattar inte varför någon annan skulle ha en åsikt om hur jag väljer att leva mitt liv egentligen, men det var lite läskigt i alla fall att dela, men nu känns det så himla naturligt. Och för er som lyssnar på podden och följer oss på sociala medier så vet ju ni att vi idag är ett par. Edvin är liksom min pojkvän nu och vi ska flytta ihop. Och jag känner att nu när allt det är ute och vi har berättat det här för er, så känner jag äntligen att jag typ kan berätta lite mer om oss och våran story och hur allting har varit, för att jag vet inte, jag tror att jag typ nu vågar göra det på ett helt annat sätt än vad jag har gjort innan. För nu är vi ju liksom tillsammans och innan var det ju så här, okej, vi dejtar, jag vet inte, det var ju liksom lite mer oklart då, men nu är det ju verkligen, alltså det är ju vi, och jag känner sjukt nog att Edvin är liksom min person på något vis, och jag vill så gärna dela det med er, för att jag, alltså vi har så fruktansvärt kul ihop, vi är en otrolig duo om man får säga det själv, och jag vill dela livet mer. Alltså jag tror att ni förstår nu varför jag inte har tyckt att det varit kul med YouTube, för att jag har inte kunnat vara ärlig. Jag har inte kunnat dela mitt riktiga liv med er. Jag har inte kunnat säga exakt vad jag känner och tycker med er, för att liksom i mitt riktiga privatliv så har det pågått känslor för en ny person som jag, alltså förstår ni? För mig har det har betytt mer att göra det, alltså jag har inte velat göra det framför kameran och berätta allt i detalj framför er under tiden som det har pågått, för att det är riktiga känslor det handlar om liksom. Det här kanske är jätteluddigt för er, men jag ville bara köra en liten background story about it för er som har liksom missat och inte hängt med riktigt. Men med det sagt, jag och Edvin är ett par, han är min pojkvän, och om mindre än en månad så flyttar vi ihop. How fucking crazy is that? Jag ska flytta till Örebro. Alltså what? Det är så sjukt för mig att typ flytta hem igen. Men jag är faktiskt riktigt taggad, speciellt på våran lägenhet, för vi har fått ett förstahandskontrakt på en ny produktion. Alltså lägenheten är inte ens färdigbyggd än, det är så jävla sjukt. Och det är en stor lägenhet, det är en tvåa på nästan 70 kvadrat. Och den på bilderna som, alltså de här AI-bilderna man får innan, så ser den så fruktansvärt fin ut. Och jag är bara så taggad på att få en ordentlig vardag. Och det jag är mest taggad på, det är att få en diskmaskin och en jävla mikro. Alltså det är allt jag kan tänka på nu, för att jag har ju ingen mikro hemma. Och jag har saknat det så jävla mycket. Jag saknar att ha ett stort kök och kunna laga mat och baka och vlogga till er på ett, alltså mitt vardagsliv igen. Jag har saknat det så mycket och jag är så taggad på att göra flyttvloggar och att visa er allting. Alltså kan ni förstå att det börjar nu? The ride is finally going. Det är lite så jag känner. Oh. Jag är så jävla taggad hörni. Okej, men vi ska ta lite frågor så ska jag försöka wrap it around när jag redigerar det här. För att alltså, det här kanske blir jätterörigt. Men jag hoppas att ni hänger med i alla fall. Så hur känns allting mellan dig och Edvin? Och det kanske säger sig självt egentligen. Jag kanske inte ens behöver svara på den här frågan. Men allting känns jättebra. Jag är så himla lycklig just nu. Jag är super, super kär. Som ni kanske förstår. Och jag är på en så bra plats i livet just nu. Jag känner att saker och ting börjar falla på plats igen. Jag känner att jag äntligen har typ hittat tillbaka till mig själv. Och allting handlar väl också om att jag äntligen har fått hjälp med min acne. Jag känner att mitt självförtroende växer igen. Och typ livet som jag liksom alltid velat ha och drömt om. Att liksom, jag vet inte. Det känns som att det börjar liksom komma på plats nu. Och jag är så lycklig med Edvin. Och allting känns jättebra. Och allting känns väldigt rätt. Och det är ju det absolut viktigaste. Att vi mår bra i det. Och allting känns väldigt roligt och spännande. Allt om flytten, när flyttar ni, hur ser lägenheten ut och så vidare. Vi flyttar redan den 1 november. Eller ja, vi får nycklarna i början på den veckan. Och under veckan så flyttar jag alla mina grejer, för att min pappa kommer hjälpa mig då, för att
personen som ska flytta in här efter mig kommer flytta in förmodligen den 1 november. Så att jag behöver ju flytta ut och flyttstäda innan 1 november. Men vi flyttar officiellt 1 november, liksom på papper. Vi har inga bilder på lägenheten för att den inte är färdigbyggd. Så att ni kommer få se lägenheten tillsammans med oss första gången, vilket är helt sjukt. Jag ska såklart vlogga hela flytten och allting när vi hämtar nycklarna och sånt där. Så att ni kommer få se våran first impression. Don't you worry. Jag är i alla fall jättetaggad på att få göra massa mysigt kul hemma content tillsammans med Edvin. Jag är så taggad på att bo med någon också igen. Alltså jag är ju ingen ensam varje. Jag gillar ju verkligen att ha sällskap. Så ja, it's gonna be a ride och jag är så jävla taggad. Hur känns det att vara i ett offentligt förhållande? Är du rädd för att bli utnyttjad för att någon annan åker med din våg? Bli utnyttjad för följare och exponering? Alltså, när det kommer till så här, hur det känns att ha en offentlig relation. Jag har ju själv valt att ha en offentlig relation. Så att jag tycker inte att det är liksom jobbigt eller konstigt eller tokigt eller så. Och jag är ju väldigt öppen. Alltså jag tycker om att vara en influencer som visar det riktiga livet. Som bara visar hur livet är. Alltså, de flesta människorna lever ju ett vardagligt liv och har en partner och lagar mat och går till jobbet och hämtar barnen på förskolan. Alltså förstår ni, det är ju liksom det typiska livet som man liksom tänker sig fram, eller i alla fall jag, så. Och jag vill typ bara vara en sån person som visar så här det riktiga livet. Så att visa mina relationer, för mig är det bara så här naturligt, för folk kan liksom relatera till det. Jag vill vara någon som folk kan relatera till på alla möjliga plan. Det är därför jag är öppen med min akne, det är därför jag visar resan med det, typ nu när jag ska sätta i en spiral, att jag är öppen och ärlig om det. För det är så många som går igenom det och jag vill liksom vara en person som ni bara, ah, jag kan relatera till henne. Så därför tycker jag inte att det är konstigt att jag visar min relation och jag, alltså med podden och allting så känns det också så skönt att jag och Edvin kan prata i podden om vi exempelvis bråkar eller oense om någonting eller tycker samma om någonting eller har gjort någonting kul. Det är så roligt att vi har en plattform tillsammans där vi kan dela allt det, för jag tror att det är så många där ute som kommer kunna relatera till oss och till podden och till saker vi tar upp i podden. Jag vet inte, jag tycker bara att det är så fint att vi kan dela vår relation, både the ups and downs liksom, för det kommer vi att göra, i alla fall om jag känner oss rätt liksom. Men frågan om jag är liksom rädd att bli utnyttjad av Edvin då, antar jag att den här personen liksom undermedvetet syftar på. Nej, absolut inte. Och skulle det vara så att Edvin på något vis skulle, det skulle liksom komma fram att han har liksom gjort det här för fame, då skulle jag nog alltså ge han en stor jävla applåd, för att det har inte märkt. Alltså det är liksom, jag vet att Edvin inte är med mig för att få följare eller likes eller status på något vis. Edvin visste inte vem jag var innan vi träffades, och den kemin som jag och Edvin har, jag tror att de flesta av er ser och känner av det också om ni följer oss, att så här, den är äkta, och jag vet att Edvin inte är med mig på grund av några som helst. Jag behöver inte ens förklara det här. Jag är inte rädd att bli utnyttjad överhuvudtaget. Vi ska prata om annat också, självklart. Men jag kände bara att det här var liksom något jag behövde prata ut om. Jag har fått en fråga som jag är lite så här, jag vill inte svara på den, för att jag tycker att det är så tråkigt att ni, eller ni, jag ska inte dra alla över en kant, men att, eller kan. Men att folk fortfarande frågar väldigt mycket saker om mitt ex. Saknar du inte mitt ex då? Ni hade en sån fin relation, varför tappade du känslorna? För det första, ni hade en sån fin relation. How do you know that? Alltså, ja, vi hade en fin relation, men hur vet du det? För det som jag delade med mitt ex på sociala medier, det är... Jag delade så här lite med mig och mitt ex på sociala medier för att han ville ju inte synas på min kanal. De, alltså sista typ 2 åren när vi flyttade till Stockholm, alltså... Jag kan ju räkna på min hand hur många gånger han syntes och hur många gånger jag delade så här personliga saker om våran relation. Alltså det var ju, det hände ju liksom inte, för att han ville inte vara en del av det liksom. Och ni får tänka på att jag och mitt ex blev tillsammans, alltså vi träffades när jag var 15 år gammal. Jag är och var inte samma person då som jag är nu. Alltså jag och 15-åriga Moa är 2 helt olika personer, och hur vi var i våran relation då versus nu när vi blev vuxna tillsammans, det är 2 helt olika människor. Vi växte ifrån varandra, vi växte på olika sätt, och jag vill inte prata någonting mer om den relationen, för att ett, det är så här, det är snart 1 år sedan som det liksom, ja ah, okej, inte snart 1 år sedan, men det är 9 månader sedan det här tog slut. Och jag har en ny relation idag, så att det är liksom unfair både för mig, för min nya relation och för min gamla relation att jag tar upp det här och pratar om det här. Men jag känner bara att jag behöver liksom säga typ ifrån att så här, fråga ingenting mer om mig och mitt ex, för det är ett avslutat kapitel sedan långt tillbaka. Och
gå inte runt och liksom tro saker, inte bara typ i mina relationer, men i övrigt, där ni ser på sociala medier, gå inte runt och tänk såhär, åh, de hade ju en sån fin relation, varför tog det slut? Because you know nothing. Alltså, ni vet så himla lite om det som, alltså det som visas på sociala medier är ju bara de bra delarna. Jag vill bara säga det, att gå inte runt och liksom jämför er och tro att såhär, folk har det perfekt med sina partners, för att det är sällan så. Du nämner ofta din ångest i vloggarna. Hur känns den för dig och vad grundar den sig i? Gud, jag vet inte, har jag nämnt typ på senaste min ångest? Jag kan typ inte minnas att jag har gjort det. Men det har jag säkert. Alltså jag har ju ångest i perioder. Alltså nu har jag väldigt sällan ångest. Och om det är någonting som jag har ångest för liksom nu för tiden, så är det väldigt liksom nischat. Eller alltså då är det jättespecifikt någonting som jag har ångest över. Exempelvis typ jag kan ha ångest om, säg att det skulle gå dåligt för mig under en viss period på mina sociala medier. Då kan jag få ångest över det. Eller om någon typ skriver någonting elakt, då kan jag få ångest över det. Alltså det är liksom såhär nischade grejer som jag får ångest över nu för tiden. Jag har liksom inte generell ångest så mycket som jag hade förr. I vintras när jag mådde som dåligast, då var jag ju liksom, jag tror till och med att jag typ hade en släng av depression där. För att, eller såhär en släng, jag vet att man inte har en släng av depression, det var dumt sagt. Men jag mådde ju jätte dåligt i vintras och liksom var ju sjuk dessutom. Så då hade jag ju ångest alltså generellt, och den höll ju i sig ganska mycket. Jag har ju haft ångest i perioder nu under liksom det här året. Jag kan typ inte minnas senast som jag hade liksom bara generell ångest, alltså som var helt obefogad. Man har ju sina faser av ångest, eller i alla fall har jag haft. Men nu, det är väldigt sällan som jag känner såhär, gud vad mycket ångest jag har. Utan det är liksom oftast någonting som jag har ångest för i så fall. Och hur den känns är ju, alltså jag vet inte hur man ska förklara känslan ångest, men man får ju verkligen en klump i magen. Och jag har väldigt nära till tårar när jag får ångest. När jag, såhär, hur jag urskiljer typ att vara ledsen över någonting och att ha ångest. Ångest är väldigt ihållande och kan sitta i liksom mycket längre än om jag typ är ledsen över en specifik grej. Alltså att, säg att jag typ läser en ledsen bok eller ser på en serie, då är det ju så pass kort tid som jag är ledsen. Att ha ångest för mig är typ utsträckt över en lite längre period och oftast över liksom större såhär livsfrågor, om ni fattar. Kanske jätteluddigt svar, men jag är väldigt tacksam över att jag inte har lika mycket ångest nu som jag under en viss period i mitt liv liksom har haft. Framtidsplaner. Jag tror att de flesta av er förstår vad jag har för framtidsplaner just nu. Det är ju att flytta. Dels flytta ihop med Edvin, men också att flytta liksom ifrån Stockholm. I liksom det långa loppet, jag och Edvin planerar väl att liksom leva lyckliga tillsammans. Och Edvin pluggar ju i Örebro och kommer ju liksom förmodligen att plugga de här 3 åren som det ser ut nu. Och efter det så har vi väl lite planer på att kanske säga upp vår lägenhet och sticka utomlands. Vi hade så gärna, beroende på hur det går med podden och allting då, men vi hade så gärna fortsatt podda nu de här 3 åren och sen dragit utomlands och kanske fortsatt med podden där och berättat. Alltså jag vet inte, vi vill ju kanske liksom dra, så här, flytta utomlands ett tag och bo liksom i Asien eller vart vi nu vill dra. Vi vill ju i alla fall resa innan vi kanske typ köper lägenhet, skaffa barn, ni vet hela den här shotta Haiti. Och sen vill jag såklart fortsätta med sociala medier. Alltså det är väl det enda som är superklart för mig i min framtid. Att jag vill fortsätta med sociala medier så länge som jag kan. Har precis börjat med p-piller för att förhoppningsvis bota aknen. Eller behövs ISO tror du? Jag skulle rekommendera dig att sluta på p-piller direkt och börja med ISO. Vissa, eller så här, du kanske behöver gå på dina p-piller för att få ISO utskrivet. Men jag fick tipset när jag ville börja på p-piller igen för att bota min akne. För så här, jag fick ju min akne när jag slutade på mina p-piller. Och det som händer när du börjar på p-piller och din akne försvinner, det är att när du sen slutar på dina p-piller så kommer aknen tillbaka. Det är bara en tillfällig lösning att bota din akne. Så att jag skulle aldrig, alltså nu när jag vet bättre så skulle jag inte råda någon att gå på p-piller för att bota sin akne. Det är en tillfällig lösning absolut, och det kanske hjälper för vissa liksom forever. Men ISO är ju den enda typ medicinen vad jag vet som liksom botar akne för majoriteten av alla som använder medicinen. De flesta som går på ISO, de får inte tillbaka en finne när de har avslutat sin aknebehandling liksom. Så att jag skulle rekommendera dig att
prata med någon. Om du har så pass grov akne att ISO behövs så borde du verkligen ta tag i att gå på ISO. För det är det bästa beslutet jag har tagit. Alltså mitt självförtroende har ökat så enormt mycket. Jag känner mig äntligen som mig själv igen. Jag var jätterädd för ISO i början för alla biverkningar och sånt. Men alltså, jag har haft väldigt milda biverkningar. Men oavsett styrka på biverkningar så hade jag rekommenderat ISO till varenda kotte jag stöter på. Alltså verkligen. Till er som är väldigt torra, speciellt nu under vintern eller om ni också går på typ ISO eller någon annan behandling. Den här sprayen från MAC, deras alltså vanliga Fix Plus, den här är så bra. För att den ger massa lyster till ansiktet. Och den här går liksom att spraya på under dagen för att återfå liksom lite fukt. Just saying. Och där mina vänner var min sjukt långa men otroligt ärliga get ready with me. På tal om ISO, jag har inte tvättat mitt hår på typ en vecka. Och såhär, ja det ser lite slitet ut och lite fett ut här och där. Men alltså det är helt sjukt vad man, alltså hela kroppen torkar ut. Alltså jag har inte tvättat mitt hår på en vecka och det syns liksom inte, det är så sjukt. Det ni har att se fram emot nu, det är podden såklart varje onsdag. Men också, oj min kamera tog slut på minne. Alltså kan ni förstå att jag har babblat i typ över en timme, det är helt sjukt. Ja, ni har mycket att se fram emot i alla fall. Jag ska sluta babbla nu, tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Om ni tyckte om den så får ni jättegärna trycka på en tummen upp och prenumerera på kanalen. Då skulle jag bli super duper glad. Och om ni vill så får ni jättegärna följa mig på Instagram och TikTok. Jag heter samma sak på båda ställena. Och jag länkar till Kontraster podcast nere i beskrivningen. Det är bara att gå in och följa oss på TikTok och Instagram där också. Vi ses igen nästa vecka hörni. Jag älskar er massor. Glöm inte det. Puss och kram. Hejdå!